Ge den till Ann. Jaha. Ja. Det här var lite svårt. Det är så här att jag får träffa de här magiska medlemmarna varje dag. Och några av er som jag träffat, de träffar också dem varje dag. Men ni som inte träffar dem här varje dag kan ta några sekunder och bara njuta vilka magiska människor det var för oss. Så det är en förmån av den magiska människorna hos er. Så tack för det. Och tack för alla som har röstat. Ja, Rickard!